Chicken à la King. Ja, vad är det egentligen? Det är en maträtt som fanns i varenda kokbok på 70-talet och som serveras väldigt flitigt i hemmen. Mycket för att den var så lätt att åstadkomma. Den har ett ursprung från Amerika eller möjligen England. Kanske kring sekelskiftet 1800-1900 någon gång. Men man vet inte. Den är uppkallad efter den gäst som den serverades till. Kändisar på den tiden. Kanske någon som hette King, men också kanske någon som hette Keen, K-E-E-N. Så inte ens namnet kan man vara säker på. Det finns restauranger i New York, i Philadelphia, i London och i Brighton som alla hävdar att de gjorde den ursprungliga rätten. Det som är säkert kring den här rätten, det är att det är kyckling i den i en gräddig vit sås. Men inte så mycket mer. Champinjoner verkar vara i de flesta recepten. I Sverige har vi lagt till paprika. Från början var det säkert burkinlagd paprika, sån här pimiento på burk i rätten. Kanske andra grönsaker också, ärtor, sparris, morötter, lök, vitlök. Vem vet? I Sverige har vi utvecklat en tradition av en väldigt försiktigt kryddad rätt. Och jag hade från början tänkt att jag skulle göra en lite mer ambitiös sak där man kokar buljong på ett kycklingskrov och styckar kycklingen själv. Men jag tror att det kanske blir ännu mer uppskattat nu när jag gör ett förenklat recept. För det fanns ingen bra hel kyckling på affären, så jag köpte färdigstyckat sån här kycklinglårfilé utan både ben och skinn och gjorde på. Och istället för den fina buljongen så tog jag en buljongtärning, eller rättare sagt sån här fond på flaskan, men det går lika bra med en buljongtärning. Och den enda exklusiviteten som jag bjuder på i det här receptet, det är att jag tycker att man kan smaksätta med en matsked sherry. Det är en väldigt god smak ihop både med kyckling och champinjoner. Och det kan jag verkligen rekommendera om man vill ha lite mer smak på den här stuvningen, eller vad man ska kalla det. Vill man ha den här milda, som man får kalla nästan för sjukhusmat, som är väldigt mild för magen, så utesluter man den och kryddar milt överhuvudtaget. Men så här tänkte jag att man skulle kunna göra kyckling eller chicken à la King med ett ganska enkelt recept. Här har vi ingredienserna. Här är lårfilé som jag tycker om. Vill man ha prydliga kycklingbitar så kan man ta bröstfilé istället. Det är ljust kött. Ett sånt här paket med champinjoner och en spetspaprika går lika bra med en rund paprika, röd, gul, grön, vilken man vill. Eller blanda, röda och gröna kan bli fint. Lite smör lägger vi i stekpannan för att steka sen så småningom innan vi börjar bereda. Vi ska ha lite mjölk och grädde också i, och någon matsked mjöl och salt och peppar. Men, ja, inte... Vi ska inte glömma ha lite kycklingfond eller en bit av en buljongtärning. Men det är absolut inte nödvändigt, men det kan höja smaken lite grann. Sen sätter vi igång och preparera. Vi borstar ren våra champinjoner och skär dem i lagom bitar, så stora som vi tycker är lagom, och få upp på en gaffel. De små skär man inte alls, mellanstora i 2 bitar och de större i 3-4 bitar. Och så lägger vi det i stekpannan där vi har lagt i smöret nu också. Sen är det dags att ta itu med kycklingen. Den skär vi också i bitar. Det blir inte så prydliga bitar när det är lårfilé så här, utan det vill man ha vackra små tärningar så ska man nog välja bröstkött istället. Men jag tog lårkött för jag tycker det är godast. Det är lite saftigare och smakrikare, och det gör inte så mycket om bitarna blir lite rufsiga.
Ja, lagom att bita bestämmer man ju själv, men du ska gå och få upp dem på en gaffel och äta dem praktiskt där. Och så lägger vi det i stekpannan också. Det blir väldigt fullt i stekpannan. Och man brukar ju varna för att överfylla stekpannan. Men i det här fallet gör det inte så mycket. För vi ska inte ha så mycket färg på de här ingredienserna. De ska bara brynas lite grann. Sen tar vi paprikan och ja, strimlar lagom att strimlar ni ser här ungefär. Och då tar vi en ren skärbräda till det, för att det man har kycklingen på lägger vi i diskmaskin. Ja, sen är det dags att börja bryna. Ni ser vad fullt det är i stekpannan. Men jag tänkte att man ska kunna laga till det här i ett enda kärl och inte hålla på och göra saker i kastruller och stekpannor så man får en massa disk. Jag saltar och pepprar lite grann på champinjonerna och kycklingen som behöver steka ungefär lika mycket. Jag vill steka över en del vätska ur dem framförallt så att de får lite starkare smak. Och så om de tar lite färg så är det okej. En del bryr sig inte om att bryna alls. Man kan lägga i dem som de är obrynta och bara låta dem koka i såsen. Men det här tycker jag är en bra kompromiss. Bli inte rädda när ni ser att det blir som en sjö i stekpannan. För det kommer mycket vätska ur champinjonerna framförallt. Men även kycklingen. Så här ser det ut 5-10 minuter senare. Då har vätskan kokat ihop. Jag drar upp farten här som ni ser också. Ja, det är inte för sent att dela kycklingbitar som man tycker har blivit för stora. Det är bara att trycka till med sleven så blir de lagom stora. När det börjar se torrt ut i stekpannan så lägger man i sin paprika, för den behöver också bli lite mjuk. Så får den vara med och steka. Den behöver inte alls lika lång tid som kycklingen och champinjonerna. Om man tittar noga kan man se att en del champinjoner och kycklingbitar har börjat ta lite färg. Det kan jag tycka är ganska lagom. De ska inte ha så mycket färg, som sagt. En del bryner inte alls. Och det blir en bra rätt ändå. Men jag tycker lite bryning ger lite smak. Och det kan vara välkommet i den här rätten. Sen är det dags att göra redning. Den här gräddiga såsen. Och jag gör som vanligt en bottenredning. Men det sker med komplikationer. Men jag tog med det. För jag tycker det kan vara lärorikt. Jag med ögonmått. Jag överskattar min kunskap här med ögon. Någon matsked eller två tänkte jag blir lagom till den här mängden sås. Och det trodde jag att jag hade i direkt ifrån paketet där. Och så rör jag in det i fettet så att det inte blir något vitt mjöl kvar. På vanligt sätt som vi brukar göra när vi ska göra en bottenredning. Och sen har jag blandat ihop. Ja, först då har jag på en matsked av kycklingfond. En halv buljongtärning är lagom. Och sen har jag på min blandning av mjölk, grädde och vatten. Och sen får det här koka upp. Och då får man se hur tjockt det blir av den här redningen som jag började ha i. Det blev alldeles för löst tyckte jag. Och vad gör man då? Ja, jag hade lite kvar av den här mjölkblandningen. Och då har jag i ett par matskedar mjöl i det och skakar ihop det till en redning. Då blir det toppredning mitt upp i alltihopa. Och så har jag i en del av det för att se så att det inte blir för mycket. Men herregud, nu blev det för mycket i alla fall. Så det här blev en väldigt tjock stuvning som ni ser. Men även det går att hjälpa upp. Det är ingen fara alls. När det här blir, jag blandar upp det här för att få en uppfattning om hur tjockt det blir. Men ni ser det som en tjock stuvning och riktigt så tjock vill vi inte ha den. Och vad gör man då? Ja, man kan späda den med vatten, med grädde eller mjölk. Man kan smaka av och ta det som man tycker skulle smaka bäst. I det här fallet tog jag mjölk direkt ur paketet och spädde med en skvätt så här. Så att det skulle bli lagom tjockt. Och då blev det äntligen så tjockt som jag ville ha det. Jag tog med alla de här små korrigeringarna. För
för att ni ska veta hur ni ska göra också. Om det blir för tjockt eller för tunt så är det ingen fara alls, utan man kan reda lite mer eller späda lite grann tills man får den konsistens man vill ha. Sen smakade jag av och tyckte att det behövdes lite mer salt. Jag vill inte ha mer buljongsmak, så jag undviker att ta fond eller soja eller något sånt där. Och sen min specialare här, en matsked torr sherry. Om man smakar av det med samma när man haft i sherryn, så smakar det ganska starkt, för då är alkoholen kvar. Men när det får koka en liten stund så går alkoholen ur och man får en mild och fin smak. Vill man ha stark smak så tar man typ 2 matskedar. Och vill man ha lite mildare smak som jag gjorde, så tar man 1 matsked av sherry. Det höjer faktiskt smaken på det här ganska mycket. Och så en sista avsmakning innan vi serverar alltihopa. Vanligen så äter man ris till, men vi tycker att pasta kan vara väldigt gott också. Så vi serverar med tagliateller och låter oss väl smaka av det här. Man kan naturligtvis tänka sig fler ingredienser i det här. En näve frysta ärtor är inte fel att lägga i. Och mycket annat går bra också, som jag berättade inledningsvis. Så finns det inget alldeles bestämt recept. Lite persilja över förhöjer smaken. Och sen är det bara att hugga in. Smaklig måltid, säger jag. Så hörs vi igen snart. Tack för idag och hej.